I och med denna rapport så erkänner EU-parlamentet det faktum att klimatförändringarnas konsekvenser är ojämnt fördelade och inte könsneutrala. De påverkar kvinnor, barn och ursprungsbefolkning oproportionerligt mycket mer. FN uppskattar att 70% av de 1,3 miljarder människor som lever i fattigdom världen över är kvinnor och som ofta lever i de mest utsatta länderna för översvämningar, stigande havsnivåer, torka och stormar. Kvinnor och barn löper också 14 gånger större risk än män att dö i naturkatastrofer. Klimaträttvisa avser att skydda de allra mest utsatta och säkerställa en rättvis fördelning av bördor och fördelar med klimatförändringen och dess effekter. Kvinnor är lika viktiga aktörer som män och kan spela en avgörande roll för att utveckla vår klimatpolitik. Därför måste kvinnor representeras jämlikt i beslutsprocessen och genomförande av klimatpolicies. Rapporten innehåller också en viktig hänvisning till det faktum att klimatförändringen är en drivkraft för migration. Den utveckling vi ser i delar av Afrika och i Mellanöstern kommer med sannolikhet att bidra till politisk instabilitet, ekonomiska påfrestningar och en upptrappning av flyktingströmmar och migration. Runt år 2050 menar FN att världen kan ha uppemot 200 miljoner människor som har drivits från sina hem på grund av klimatförändringarna. Det här är ett framtidsperspektiv vi inte kan fortsätta att ignorera. Vi måste utveckla FNs system för migration, befintliga definitioner och verktyg så att de inkluderar denna kategori av flyktingar. På det senaste klimattoppmötet i Bonn så antogs den första jämställdhetsplanen inom ramen för Parisavtalet. Alla medlemsstater bör nu välja en kontaktpunkt för arbetet med jämställdhet och klimat. Ett stort steg framåt för en fråga som har varit så nedprioriterad och motarbetad.